Hej, jag heter Pernilla Vranéus. Jag är HR-chef på Society och jag sitter här tillsammans med vår försäljningschef Tobias Denker. Hej Tobias. Hejsan, hejsan. Nu är det som så att vi söker affärsutvecklare till i stort sett alla våra orter i Sverige. Vad är affärsutveckling för någonting? Vad är det för en roll? Alltså det är en person som sitter nära våra kunder och hjälper dem att utveckla sin affär. Mm. Och vad ser du att man har gjort tidigare för att lyckas med den här rollen? Du kan ha jobbat som säljare i en annan bransch. Du kan ha varit teamchef och vill kliva över och jobba mer nära kunden för att utveckla deras affär. Du kan vara konsult som vill bli mer säljinriktad. Mm. Vad ser du att man har för egenskaper då för att trivas i den här rollen på Society? Ja, men du ska ju ha ett naturligt driv. Känna att du vill vara ute hos kunden. Sen är du den här kameleonten och dirigenten över dina styrkor hos Society. Alltså dina kollegor och jobba tillsammans med kunden. Och vi ser gärna att du är kvinna. På vår hemsida finns det en annons. Gå gärna in och läs där. Ställ frågor till Tobias och mig om det är någonting du vill veta mer om. Och så hoppas jag att vi snart får se dig och prata med dig i verkligheten också. Hej då! Hej då!